Får improvisera. Vad sa du? Får improvisera lite snabbt. Ja. Ja. Då, välkomna hit Robert Björkebö och Jan Miljanovic, tränare för BP och respektive AFC. Jag ger ordet till dig först, till Robert. Kan du, ja. Vad säger du om första matchen? Nej, det är en typisk kvalmatch, en tight match. Två bra lag. Det är ju svårspelat idag tack vare att den är inte uppvärmd plan. Och då, det är klart att det är samma för båda lagen, men det blir ju också kvalitetsmässigt lite svårt för båda lagen. Nerverna kanske är lite utanför redan innan och så blir det inte lättare av att det är så. Rent fotbollsmässigt så tycker jag att vi får ju en jättebra start och vi får många omställningslägen, så jag tycker vi får en jättebra matchbild. Det är klart att jag hade väl haft lite längre anfall stundtals. Men det blir ju lite mer boll till AFC, men det har de haft hela året och det vet jag att de är duktiga på. Så halvvägs har vi ska få oss ett bra läge inför returen och så får vi ta det därifrån. Okej. Ja, vi har inga frågor här. Ja, Manse. Vad säger du om vår match? Ja, Robert beskriver ganska bra. De tycker jag spelade taktiskt smart. De har varit väldigt bra. De sista matcherna i Allsvenskan också på att utnyttja sina omställningar med speciellt med Jack Lane. Och det lyckas de med idag igen och säkert planen gick ju ganska bra för deras del. Och vi hade, vad ska man säga, vi gjorde en ganska bra match. Vi mötte ett allsvenskt lag och vi viker inte ner oss, utan att vi ger BP en match där vi skapar ändå en 4-5 ganska bra chanser där vi kunde gjort något mål. Men tyvärr fortsätter vi med det problemet som vi har haft under det mesta av säsongen och med målskyttet och förlorar den första matchen. Men det är en match kvar, det är 90 minuter att spela, så jag tycker att det fortfarande är en öppen historia.